Ja, vi vill ju inte ha en folkomröstning. Eftersom jag, som jag sa tidigare, jag tycker inte det är bra, och det tycker inte vi, att ha folkomröstning om frågor som vi redan har fattat beslut om och som vi är överens om. Och det kan man väl vara ärlig och säga att vi underskattade nog tidigt behovet av att ha en dialog, eftersom vi inte hade någon politisk debatt om det västsvenska paketet. Eftersom vi var 6 partier som blev överens i fullmäktige, så underskattade vi nog behovet av det samtal som vi behövde ha med väljarna om att vi hade förhandlat ihop oss politiskt om ett paket som innehöll något till varje parti. Ibland vet man ju inte vad debatten tar vägen, och vi hade en part i detta som hade ett intresse av att driva det på ett visst sätt, och det är ju en tidning som jag tror snart dör digdöden.